Hej och välkommen till den här kursen i Word för uppsatsskrivande. I den här kursen kommer vi titta på de viktigaste verktygen i Word för att skriva uppsatser eller tekniska rapporter. Målet är att ta upp så många verktyg som möjligt snarare än att dyka på djupet i något enskilt av dem. Förutom grundläggande redigering i Word så kommer vi mer specifikt titta på hur man skapar och återanvänder egna formatmallar. Hur man kan skapa egna tabellformat och återanvända dem i dokumentet. Hur man på ett korrekt sätt kan numrera figurer, tabeller och stycken och göra hänvisningar mellan de här. Vi kommer titta på hur man kan använda Words inbyggda verktyg för att bygga upp litteraturlistor eller källlistor och göra källhänvisningar i texten. Vi kommer även titta på Words funktioner för att bygga upp automatiska innehållsförteckningar och såna här litteraturlistor som ska vara i slutet på en rapport eller uppsats. Har du koll på Word så är det jättebra och du behöver inte kolla mer på den här videon. Men är du lite osäker på Word eller inte har jobbat i det förut så rekommenderar jag dig varmt att titta på den här videon. Är det någonting speciellt du är intresserad av så finns det en innehållsförteckning i beskrivningen under den här videon. Då kan du direkt hoppa till det här stycket eller om det är så att du vill repetera någonting så kan du också snabbt navigera dit. Gränssnittet i Word är indelat i olika så kallade menyflikar, till exempel start, infoga, design och så vidare. I de här menyflikarna är verktygen grupperade i olika grupper ytterligare, till exempel urklipp, tecken och stycke. Lägg särskilt märke till den här lilla pilen i nedre högra hörnet på en del verktygsgrupper. Om vi klickar på den här kan vi få upp alternativ som annars inte är tillgängliga direkt i gränssnittet. Det finns även så kallade kontextmenyer, menyer som bara dyker upp i vissa sammanhang. Så om jag till exempel klickar på den här bilden här så ser vi att det dyker upp en menyflik bildformat. I den här menyfliken hittar vi verktyg som bara är tillämpliga på bilder. Klickar vi utanför bilden så försvinner den här menyfliken igen. På samma sätt finns det särskilda menyflikar för tabeller. Så om vi klickar i den här tabellen så dyker upp två stycken menyflikar, tabelldesign och layout. Under menyfliken start hittar vi de vanligaste alternativen för att redigera text. Det är till exempel här vi hittar möjligheter att göra text fetstilt. Så om vi dubbelklickar på ett ord så kan vi göra den fetstilt här bort under tecken. Men som ni såg när jag dubbelklickar på den här texten så dyker även upp en pop-up-ruta där jag snabbt kommer åt de vanligaste alternativen, till exempel fetstilt. På samma sätt kan vi göra text kursiv. Vill vi göra ett tecken nedsänkt, till exempel tvåan här i H2O, så markerar vi tvåan och väljer att göra den nedsänkt under tecken här i startmenyfliken. Symboler däremot infogar vi via menyfliken infoga. Längst bort här finns det ett alternativ för symboler och klickar vi på pilen så får vi upp de vanligaste alternativen. Och vill vi ha fler symboler så klickar vi på alternativet fler symboler. Här kan vi välja vad vi vill för symbol. Ekvationer infogas också här borta under infoga menyfliken. Vi kan infoga ekvationer på lite olika sätt. Det finns ett val för pennaekvation där vi kan rita in eller skriva in ekvationen och sen försöka Word känna igen ekvationen. Eller så infogar vi ekvationen genom att skriva in den manuellt. Som ni ser när jag hamnar i ekvationen här så dyker en ny kontextmenyflik upp för just ekvationer. Och klickar vi utanför den här så försvinner den menyfliken. När vi skriver in en webbadress eller en hyperlänk så kommer Word automatiskt att omvandla den här till en hyperlänk vanligtvis. Men vill vi göra det själva så markerar vi den text som vi vill ha som hyperlänk och högerklickar på den och väljer länk. Här kan vi dels styra vart man ska hamna, alltså vad målet för den här länken är. Men även den text som ska visas i själva dokumentet.
Att kopiera och klistra in information är inget konstigt och vi gör det enklast med snabbkommandona Ctrl-C för att kopiera, Ctrl-X för att klippa ut och Ctrl-V för att klistra in. Vi kan även kopiera och klistra in information under urklipp här ute i startmenyfliken. Det som är värt att notera är när vi klistrar in information. I det här fallet så har jag kopierat lite information från Wikipedia om vatten och vi klistrar in i mitt dokument. Det som händer om vi trycker Ctrl-V för att klistra in den här informationen är att formateringen från källan hänger med in i Word. Vi ser alltså att det är själva Wikipedia-formateringen av texten som dyker upp i vårt Word-dokument här. Om vi väljer att expandera de här alternativen, inklistringsalternativen som finns, så kan vi då styra om där genom att välja behåll endast text. Då försvinner Wikipedias egen formatering och vår egen formatering av dokumentet dyker upp. Som vanligt när vi kopierar och klistrar in information är det jätteviktigt att ange källan till informationen. Formatmallar är ett kraftfullt verktyg för att kunna skapa ett enhetligt utseende dokument och snabbt kunna justera utseendet genomgående i hela dokumentet samtidigt. Vi hittar formatmallar under startmenyfliken och verktygsgruppen format. Här finns det formatmallar för de andra vanligaste typerna av text, till exempel rubriker och det vi kallar brödtext som motsvarar formatmallen normal. Genom att klicka på den här pilen så kan vi få upp alla möjliga tillgängliga formatmallar som finns. Och hittar vi ingen vi är nöjd med så kan vi enkelt skapa en ny formatmall. Men i det här fallet vill vi justera utseendet på vår rubrikformatmall. Så jag högerklickar på den och väljer ändra. Här får vi upp en dialogruta med de allra vanligaste ändringarna vi vill göra. Men lägg märke till att vi kan få upp andra alternativ under genom att klicka på format här nere. De vanligaste sakerna vi vill ändra ligger under teckensnitt och stycke. Men vi börjar med att justera teckensnittet på vår rubrik till areal och fetstil och svart färg. När jag trycker på OK här ser vi direkt att nu har alla rubriker justerats på samma sätt och vi behåller det här enhetliga utseendet i dokumentet. Vi vill även justera utseendet på den här brödtexten eller formatmallen normal. Så jag klickar än en gång på den och väljer ändra. Jag vill ha Times New Roman som teckensnitt för brödtext och 12 punkter storlek. Än en gång ser vi hur texten har uppdaterats eller utseendet har uppdaterats enhetligt och genomgående i hela dokumentet på en gång. Vi ska titta lite på fler alternativ här under normal och formatmallen normal. Så om vi trycker på format här och väljer stycke. Här kan vi justera hur stort avstånd vi vill ha mellan de olika stycken inom en text. Jag tycker om att ha lika stort avstånd som teckensnittet är stort. Så att jag vill ha 12 punkter för jag hade 12 punkters teckensnitt. En del handledare eller examinatorer vill också ha in dokumentet när de granskar det med lite större radavstånd för att kunna skriva kommentarer i dokumentet. Då kan vi justera det här också i den här bland de här alternativen. Så under radavstånd här kan jag välja 1,5 rader som ett vanligt önskemål från handledare och välja okej och okej igen. Så ser vi att radavståndet har ökat genomgående i hela dokumentet. Och när dokumentet är färdiggranskat och vi vill kanske generera det till sin slutprodukt så kan vi än en gång justera det radavståndet genom att gå in i formatmallen, stycke, ändra radavståndet till enkelt, välja okej, okej och så tillbaka till ett normalt radavstånd. I tekniska rapporter brukar man också vilja ha numrerade rubriker. Det är inte helt uppenbart hur man gör, men om vi ställer markören på en rubrik som vi vill ha numrerad och expanderar den här flernivålistan under ett stycke i startmenyfliken så ser vi att det finns några alternativ som har ordet rubrik efter sig. Ett vanligt utseende är ju den här typen av numrering på rubriker, alltså 1 för huvudrubriken, 1.1 för underrubrik 2 och så vidare. Så om jag väljer det här alternativet så ser vi att
vi får numrerade rubriker och det blir numrering på alla de här som motsvarar formatmallen rubriket direkt. Förhoppningsvis har du nu fått se hur lätt vi kan använda formatmallar och hur enkelt vi kan justera utseendet på hela dokumentet samtidigt och behålla det här enhetliga utseendet i dokumentet. Tabeller infogas under menyfliken infoga. Vet vi hur stor tabell vi vill ha kan vi direkt välja infoga tabell och där ange antalet kolumner och rader. Om vi inte vet exakt hur stor tabell vi vill ha så kan vi välja ett antal kolumner, ett par kolumner och ett par rader till att börja med och sen kan vi lätt infoga nya kolumner och rader efteråt. Jag vet hur många rader jag vill ha och hur många kolumner jag vill ha så att jag väljer 6 kolumner och 4 rader i min tabell. Vi hamnar då i tabellen och vi kan se de här kontextmenyflikarna för tabeller, tabelldesign och layout. Vill vi ändra utseende så finns det ett antal fördefinierade tabellformat under tabelldesign här. Och välja mellan. Men ett vanligt tabellformat saknas bland de här fördefinierade tabellformaten. Och det är att man vill ha ett streck ovanför och under rubriken och ett streck längst ner i tabellen men i övrigt inga streck i själva tabellen. Det här går att ändra på lite olika sätt i Word. Vi ska titta på 2 alternativ. Det finns lite olika sätt vi kan justera utseendet på tabellen, alltså lägga till eller ta bort kantlinjer. Dels kan vi använda verktyget kantlinjer här, som har några de vanligaste möjligheterna definierade. Att det ska vara nedre kantlinje, övre kantlinje och så vidare. Men det kanske enklaste sättet är att använda kantlinjepennan. Med den kan vi rita de streck vi vill ha eller inte ha. Så att om jag väljer ingen kantlinje som alternativ här och använder kantlinjepennan så i praktiken så ritar jag bort kantlinjer. På samma sätt kan jag dra bort eller rita bort kantlinjerna mellan rader här. De här strecken som syns här är mest en hjälp för att se vart tabellceller börjar och slutar. Om jag avmarkerar kantlinjepennan så ser jag nu att så här är det tabellen kommer se ut i slutändan. Och det här är ett ganska vanligt tabellformat då, med streck ovanför och under rubrikraden och ett streck i slutet av tabellen. Om vi nu vill ha samma utseende på alla tabeller i dokumentet så kan det vara ganska tidskrävande att med kantlinjepennan rita och justera de kantlinjer vi vill lägga till och ta bort. Då kan vi skapa ett eget tabellformat under tabellformat här och välja nytt tabellformat. Här kan vi döpa vårt tabellformat och göra en anpassning på tabellen så att den ser ut precis som vi vill. Det här är lite pilligt och kan ta lite tid att förstå, men i princip så kan man välja vilken komponent av tabellen, till exempel hel tabell, rubrikraden, summaraden som är den sista raden, första kolumnen och så vidare, och göra enskilda anpassningar av alla de här komponenterna. Så i det här fallet så vill vi ha streck ovanför och under hela tabellen, så jag väljer hel tabell och väljer en övre kantlinje och en nedre kantlinje. Och sen vill jag ha för rubrikraden en kantlinje under själva rubrikraden också. Så jag väljer också en nedre kantlinje på rubrikraden. Jag vill även ha fetstil i rubriken på tabellen. När jag trycker OK här och så dyker det nya tabellformatet upp. Ibland tabellformat. Och jag kan snabbt justera en tabells utseende med det här tabellformatet. Och på samma sätt om jag lägger till en ny tabell. Infoga, tabell. Så kan jag gå till tabelldesign, tabellformat och använda tabellformatet på den här
tabellen. Under menyfliken Layout hittar vi många alternativ för att formatera celler eller att lägga till rader och kolumner eller för den delen ta bort rader och kolumner. Vi ska inte gå igenom alla alternativ här, men ett enkelt sätt att lägga till en rad förutom att välja infoga nedanför eller ovanför är att ställa markören bredvid en rad och bara trycka Enter. Då tolkar Word det som att vi vill infoga en rad nedanför den aktuella raden. Vi kan här även justera hur text ska vara justerad i en cell. Så vi markerar de här cellerna och vill att den här texten ska vara centrerad istället för vänsterställd, så kan vi välja centrera mot överkant här. Eller något annat lämpligt alternativ. Vi kan till och med sortera tabellen bland de här alternativen, så det finns ett val för att sortera. Så i det här fallet så har vi Campus Valla först, Norrköping och USN. Men vill vi så kan vi sortera i bokstavsordning genom att välja sortera, sortera efter campus och sen bara trycka OK. Så ser vi att Word har sorterat den här tabellen i bokstavsordning baserat på campus. Det går såklart också utmärkt att skapa tabellen i Excel och kopiera därifrån och klistra in och sen göra anpassningar av utseende in i Word. Bilder infogas under menyfliken Infoga. Här kan vi välja bilder och antingen välja en bild som vi har på den här enheten, alltså på datorn, eller onlinebilder. Onlinebilder så letar Word upp olika bilder som finns gratis och fritt att använda från internet, men i det här fallet vill vi använda en egen bild. Vi navigerar till bilden och väljer infoga och bilden infogas. Det här som dyker upp med automatisk alternativtext är ett slags hjälpmedel för till exempel blinda personer som har automatisk röstuppläsning av ett dokument. Då när den här uppläsningen kommer till den här bilden så läser den den förklarande texten. Bilden placeras i dokumentet och vi får upp den här kontextmenyn bildformat där vi kan göra justeringar till bilden. I en rapport så ska vi nog undvika de flesta konstnärliga effekter på den här bilden, men det finns några verktyg vi kan använda här i alla fall. Dels kan vi justera ljusstyrkan på bilden om vi framförallt märker att den blir väldigt mörk i utskrift. Då kan vi lätt gå in på korrigering här och ändra ljusstyrka och kontrast till något lämpligt. Och testa att skriva ut bilden igen och se om den blir bättre. Ett annat verktyg som är väldigt användbart är att beskära bilder. Förr i tiden behövde man gå in i särskilda bildverktyg för att göra det här, men nu finns det i Word sedan ett tag tillbaka. Vi markerar bilden och väljer beskär. Då kan vi välja att ta bort onödiga ytor i bilden för att göra bilden lite mindre. Så vi drar bort det vi inte vill ha med i bilden. Vi fokuserar på studenthuset i det här fallet. Och trycker på beskär igen. Så försvinner de här ytorna som jag inte vill ha. Den här operationen eller det här är inte ett destruktivt så att säga, förändring. Utan om vi klickar på den här bilden och väljer beskär igen så ser vi att den här bildinformationen ligger fortfarande kvar i dokumentet. Så att om vi vill ändra tillbaka till hela bilden så är det lätt att ändra tillbaka den här då, till att vara hela bilden. Det går även att påverka hur bilden ska placeras i dokumentet under placering. Jag skulle rekommendera att alltid använda i nivå med text. För att använda de andra alternativen så kan man uppleva att bilden hoppar runt lite i dokumentet. Och i en teknisk rapport eller uppsats vill man ofta ha bilden insprängd mellan två olika stycken på en särskild plats i dokumentet. När man är helt klar med sitt dokument så kan man markera en av bilderna. Och välja den här ikonen som står för komprimera bilder. Vi kan kryssa ur använda endast på den här bilden för att göra det på alla bilder i dokumentet. Och sen välja en upplösning eller en utskriftskvalitet. Då. Så att i vårt fall vill vi att den här rapporten är anpassad för utskrift. Då kan vi välja utskrift
och trycka på OK. När vi gör det här så förminskas bilderna framförallt i diskstorlek eller filstorlek. Och har vi en större rapport eller uppsats med många bilder så kan filstorleken lätt bli väldigt stor för en sån här rapport. Sidhuvud och sidfot infogas via infoga-menyfliken. Här kan vi dels snabbt infoga sidnummer om det är det enda vi vill ha i sidfoten. Då kan vi välja sidnummer och till exempel nederst på sidan och på höger del av sidan. Så infogas sidnumret. Vi hamnar även här i kontextmenyn för sidhuvud och sidfot och kan göra mer detaljerade redigeringar. Vi vill även infoga ett sidhuvud, så jag väljer infoga sidhuvud. Här kan man välja lite olika upplägg på sidhuvudet. Om vi vill bara ha in dokumentets titel eller filnamn så kan vi välja att ha en kolumn. Men vill vi ha in annan information också så kan vi välja att ha tre kolumner till exempel. Vi vill bara ha in filnamnet på dokumentet som också är titeln på dokumentet. Så jag väljer en kolumn och kommer till ett fält här skriv här. Här kan jag antingen fylla i själv vad jag vill ska stå manuellt. Eller så kan jag välja olika snabbdelar eller dokumentinformation. Då. Jag vill ha filnamnet och då kan jag enkelt välja det från dokumentinformation här. Om vi stänger sidhuvudet nu så ser vi att vi har filnamnet eller dokumentets titel i sidhuvudet. Och sidnumrering längst ner till höger och den fortsätter på nästa sida också. Titelsidor eller försättsblad till rapporten går att infoga automatiskt via infoga. Här finns det ett antal försättsblad definierade redan. Det går även att definiera egna sådana här fördefinierade försättsblad, men det ligger verkligen utanför den här kursen för det är lite mer avancerat. Så jag skulle nog rekommendera att formatera titelsidan manuellt om så behövs. Ofta om man skriver en rapport på ett visst universitet eller en viss institution så kan det finnas fördefinierade titelsidor eller försättsblad som man ska använda. Och då är det de man ska använda. Men annars så kan man själv formatera en titelsida i all enkelhet. Jag börjar med att skriva titeln på rapporten. Och sen vill jag bara ha författaren. Det går att infoga det här precis som med sidhuvud och sidfot genom fördefinierade komponenter, men det går ju också bra att skriva in det här manuellt i det här fallet. Titelsidan vill vi ju ska vara på en egen sida, så att efter Word för uppsatsskrivande och Håkan Sundblad så infogar jag en sidbrytning. Det gör att nästa stycke förskjuts till en ny sida och den här informationen hamnar på en egen sida. Och nu kan vi manuellt formatera det här lite. Vi kanske vill ha det centrerat på sidan. Vi kanske vill ha lite större typsnitt. Inte så stort. Vi vill även ha författaren centrerad på sidan och kanske kursiv. Sen kanske vi vill ha den här texten mitt på sidan. Och då vill jag i alla fall inte att ni trycker enter flera gånger för att få texten hamna mitt på sidan. Utan då är det bättre att trycka på stycke här. Den lilla pilen nedre högra hörnet. Och välja avstånd före och testa oss fram till något lämpligt avstånd före. Det var lite lite, så vi testar igen. Så, det känns lite bättre. Vi vill att Håkan Sundblad ska komma lite längre ner så att vi ställer oss i slutet på uppsatsskrivande. Och väljer stycke, nälla pilen. Och så avstånd efter ökar vi till kanske 42 där, så hamnar Håkan Sundblad lite längre ner. Nu kan det också vara så att vi inte vill att sidhuvudet och sidfoten ska visas på titelsidan. Då kan vi än en gång gå till, vi kan dubbelklicka i sidhuvudet och få upp den här kontextmenyn för sidhuvud och sidfot. Här kan vi välja alternativet annorlunda första sida och kryssa i det. Och då förstår Word att det sidhuvud och sidfot som vi använder i resten av dokumentet inte ska vara här. Och då försvinner helt enkelt informationen.
Det som händer är ju också att sidnumreringen verkar börja på sidan 2 här. Och det kanske är önskvärt att det här faktiskt ska vara sidan 1 i dokumentet numreringsmässigt. Då kan jag dubbelklicka på sidnummer i sidfoten. Och sen expandera sidnummer och välja formatera sidnummer. Och sen kan vi välja att börja med 0 istället för 1. För då kommer titelsidan vara sidan 0 och sen kommer det vara sidan 1. Och då får vi rätt numrering i resten av dokumentet. När vi ändå är inne och tittar på infoga här och har tittat på sidbrytning så kan vi även titta på infoga tom sida. I vissa rapporter så vill man att varje kapitel ska börja på en högersida. Då kan man manuellt behöva justera där i slutet när man är klar med all text i rapporten och formateringen och gå in och lägga in tomma sidor för att manuellt säkerställa att alla kapitel börjar på en högersida. Och där är via infoga och tom sida vi kan göra det här. Innehållsförteckningar till dokumentet infogas inte via infoga-menyfliken utan via menyfliken referenser. Här finns det ett alternativ för innehållsförteckningar och man kan välja mellan ett par olika fördefinierade utseenden på innehållsförteckningen. Jag väljer den med rubriken innehållsförteckning. Och då infogas en innehållsförteckning med rubriken i dokumentet och vilken sida de här rubrikerna förekommer på. Som vi tittat på tidigare så kanske vi vill ha innehållsförteckningen på en egen sida och då kan jag infoga en sidbrytning innan den här eller efter innehållsförteckningen. Rubriken på innehållsförteckningen kanske jag vill ha lite mer lik den andra och den kan vi faktiskt formatera manuellt eller använda formatmallar. Jag kommer formatera den manuellt i det här fallet. Fotnoter och slutnoter infogas via menyfliken referenser. Skillnaden på en fotnot och en slutnot är att fotnoten hamnar längst ner på en sida och en slutnot hamnar sist i dokumentet. Jag vill infoga en fotnot efter den här disketten som förklarar att detta är en diskett. Och skriver då in informationen i fotnoten. Vi kan få upp lite olika alternativ för fotnoter genom att klicka på den här lilla pilen längst ner i högra hörnet på fotnotsverktygsgruppen. Här kan vi framförallt, eller det vanligaste vi vill justera eller ändra är hur fotnoterna numreras. Så vi kan ha en vanlig numrering med 1, 2, 3, eller så kan vi ha romerska siffror, A, B, C eller med symboler. Om man vill referera till samma fotnot igen i dokumentet så kommer vi gå igenom det under avsnittet för korsreferenser. Figurer och tabeller bör i tekniska rapporter numreras. Det här gör man bäst i att låta Word sköta automatiskt. Så om jag vill numrera och döpa en figur eller bild så markerar jag bilden. Under referenser så finns det ett alternativ infoga beskrivning. Här kan jag välja vilken typ av etikett, i det här fallet en figur. Och sen döpa den här figuren om jag vill ytterligare. Nu kommer Word själv att hålla koll på numreringen på de här figurerna och veta att det här är första figuren eller bilden i dokumentet. Och skulle jag skjuta in en figur innan den här bilden så kommer jag automatiskt ändras till figur 2. På samma sätt kan vi göra med tabeller. Om jag ställer mig i tabellen här nere, går till referenser och väljer infoga beskrivning, så kan jag välja etikett, tabell och sen döpa den här tabellen på samma sätt. Förutom att Word nu kommer automatiskt hålla koll på tabell och figurnumren så kommer vi även kunna göra
hänvisningar till de här tabellerna och figurerna i löpande text på ett mycket smidigare sätt. Som också kommer hållas uppdaterad med exakt vilken figur och tabell det är. Så slipper vi själva ha koll på det här och uppdatera i dokumentet hela tiden. Korsreferenser är interna referenser i dokumentet, till exempel till stycken, tabeller och figurer. Har vi låtit Word sköta numreringen av stycken, tabeller och figurer automatiskt så kan vi smidigt göra korsreferenser till de här via menyfliken referenser. Så om jag vill peka ut att det är att figur 1 föreställer studenthuset kan jag skriva här C och sen välja korsreferens. Här kan jag välja vilken typ av referens jag vill referera till. Så att i det här fallet blir jag referera till en figur. Och sen kan jag välja lite hur jag vill referera till den här då. Jag vill kanske bara referera till etiketten som i det här fallet vore figur 1. Eller hela beskrivningen som är figur 1, studenthuset. Jag vill bara ha figur 1. Efter att jag valt infoga här så ser vi att det dyker upp C, figur 1. Och jag behöver nu inte ha koll på det här, utan om den här figuren skulle bli figur 2 så kommer den här korsreferensen eller hänvisningen att bli figur 2 också. På samma sätt kan vi göra hänvisningar och korsreferenser till den här tabellen. Vi har även drop in, en parentes, så C. Och sen infoga en korsreferens. Väljer att den ska vara till en tabell. Och i det här fallet kanske jag vill referera till hela beskrivningen. Så tabell 1, drop in. Stäng. Än en gång, skulle den här tabellen få ett annat nummer så hänger det här med. Och skulle jag döpa om den här tabellen så kommer också det justeras automatiskt i den döpande texten. Till sist kan vi även göra korsreferenser till stycken. Så om jag i inledningen vill hänvisa till stycke mer om detta i och sen stycke 5, stycke 3. Så infogar jag också här en korsreferens. Väljer i det här fallet en rubrik. Och sen kan jag välja vilken rubrik som jag ska hänvisa till. Och egentligen hur jag ska hänvisa också till det. Om det är bara sidnumret som den här rubriken förekommer på. Rubriknumret eller rubriknumret med själva titeln eller rubriktexten då. Och jag väljer rubriktext i det här fallet och infoga. Skulle jag nu döpa om det här stycket, om biblioteket eller någonting annat, så kommer det här automatiskt uppdateras i texten. I uppsatser och rapporter vill vi vanligen hänvisa till olika källor av olika slag. Word har inbyggd funktionalitet för att bygga upp en sorts litteraturdatabas eller lista som man smidigt kan använda i dokumentet. Det finns mer kraftfulla 3D-partsprogramvaror som EndNote och Zotero, men i den här kursen kommer vi fokusera på Words inbyggda funktionalitet. Och ska vi bara skriva en uppsats så räcker den här gott, men ska vi ägna oss åt forskning i ett längre tidsperspektiv så kan det vara väl värt att kika på alternativa program som är mer kompletta för det här. Vi hittar de här verktygen under referenser. Här finns infoga källhänvisning i verktygsgruppen källhänvisning och litteraturförteckningar. Så om jag behöver göra en referens till en källa så kan jag ställa mig på den plats jag vill göra referensen och välja infoga källhänvisning. I det här fallet har jag inga källor i min databas, annars så dyker upp lite eller alternativ här nere. Så att jag behöver lägga till en ny källa. Då kommer upp en dialogruta med vilken typ av källa det här är. Det kanske är Lisa Marklunds sprängaren som jag av någon anledning vill hänvisa till. Jag är lite osäker på år. Så jag gissar. Om vi trycker OK här så kommer det här att dyka upp dels som en, det var en felstavning, som dels en referens i dokumentet
Och även här under infoga källhänvisning så dyker den upp då, Lisa Marklund. Nu blev det ju felstart Marklund här, så att då kan jag gå in i hantera källor och justera det här. Som jag väljer här. Och väljer redigera. Så kan jag lätt justera det här till Marklund. Vi kan även enkelt justera formatet eller utseendet på den här referensen i dokumentet. För det finns ett antal olika referensstilar beroende på vilken disciplin eller område man skriver rapport inom. Så från början, här är valt APA som är vanligt inom psykologi. Jag tror att det är American Psychology Associations standard för referenser. Men här finns också IEEE om det är mer tekniska rapporter och lite andra referensformat då. Vi håller oss till APA här. Och när vi har byggt upp den här referensdatabasen eller källdatabasen så vill vi också ha en litteraturlista sist i dokumentet. Det här går ju också smidigt att infoga automatiskt med hjälp av litteraturförteckning här. Så det finns ett antal som det är brukligt, antal fördefinierade alternativ här. Så jag väljer den som heter litteraturförteckning eller har rubriken litteraturförteckning. Och då kommer alla de referenser som jag har med i texten att dyka upp här. Och den här är dynamisk, så att lägga till en referens i texten så kommer den dyka upp här. Och tar jag bort en referens så kommer den också försvinna härifrån, så jag slipper ha koll på det här själv. Och bara för att titta på om vi byter format här så går vi tillbaka till vår referens. Så här ser vi Marklund 96. Om vi byter format till IEEE så kommer det bli hakparentes 1, sluthakparentes. Och även när litteraturförteckningen kommer ändra utseende till att motsvara det här då IEEEs standard. Under menyfliken layout så kan vi ändra till exempel storleken på pappret från A4 till amerikanska letter eller andra pappersstorlekar om vi vill. Vi behåller A4 för nu. Vi kan även justera och ändra marginalerna om vi känner att de är för smala eller för breda, så kan vi öka eller minska avståndet på de här då. Det finns ett antal fördefinierade. Eller så kan vi välja anpassade marginaler för att definiera hur vi vill att de ska vara. Man kan även välja speglade sidor. Och det här alternativet är egentligen bara aktuellt om vi ska trycka uppsatsen eller rapporten som en bok. Då vi ofta vill ha lite större innermarginal, så att den marginal som är närmast bindningen på boken blir lite större, så att när man viker upp boken så inte texten försvinner in i bindningen. Om vi väljer en speglad sidlayout så kan det också vara så att vi vill att sidnumret ska vara på olika delar av sidan beroende på om det är en udda eller jämn sida, så att säga en högersida eller en vänstersida. Så till exempel om det är en udda sida så kanske vi vill ha sidnumret på höger del av sidan, vilket det är i det här fallet. Men när det är en jämn sida så kanske vi vill att den ska vara på vänster del då, vilket den inte är från början här. Då måste vi gå in i sidfoten genom att dubbelklicka på den och välja annorlunda, udda och jämna sidor. Då får vi upp en ny rubrik på sidfoten. Istället för sidfot så står det sidfot på jämn sida. Och för jämn sida har vi nu inte definierat något sidfot. Tittar vi på den udda sidan så är det fortfarande kvar det här sidnumret på högre delen av sidan. Men för en jämn sida så behöver vi lägga till sidnumret igen då och säga vart det ska vara. Så vi väljer sidnummer nederst på sidan och för alternativet på vänsterdelen av sidan. Och då får vi ett sidnummer även på jämn sida. Så nu kan vi se att sidnumret i sidfoten är speglat beroende på om den höger eller vänstersida eller den udda eller jämn sida. På samma sätt kan vi göra för tabellhuvudet, att vi kan få informationen där och vara speglad beroende på vilken sida det är, udda eller jämn. När vi börjar bli klara med uppsatsen eller rapporten så kanske vi vill strukturera om den lite. Vi kanske vill flytta stycken och inser att ordningen inte blev perfekt. Självklart kan vi göra det genom att klippa ut och klistra in de här stycken manuellt i dokumentet i den här vyn. Men mest effektivt så gör vi det här i dispositionsvyn. Den här kan vi hitta under Visa och alternativet Disposition.
då kan vi se dokumentet lite mer som en struktur eller en disposition då. Här ser vi fortfarande texten, men vi kan välja att bara visa rubriknivåer ner till nivå 3. Och då kan vi slippa se texten och bara se rubriken ifall vi snabbt vill flytta om och pussla om det här dokumentet. Här kan vi ta och dra de här styckena enkelt till andra platser för att strukturera om dokumentet väldigt fort. Det här är som sagt mycket smidigare än att manuellt klippa ut och klistra in informationen i dokumentet. Om vi är nöjda med strukturen eller ordningen på styckena i dokumentet så kan vi välja stäng disposition och komma tillbaka till den normala vyn. Innan vi lämnar in vår rapport eller uppsats så vill vi definitivt granska dokumentet ur en språklig synpunkt. Inget gör en handledare olyckligare än att få ett dokument som innehåller onödiga stavfel. Vi gör det här under fliken granska och kan välja här redigerare. Då får vi upp här till höger en editor med de förslag som Word har på vad vi bör justera, antingen felstavningar eller grammatiska justeringar eller mer tekniska justeringar. Om jag då klickar på totalt antal förslag här så kommer jag till det första som Word har identifierat som ett problem. I det här fallet är det stavningen på flexsalen. Word kommer med ett antal förslag på vad den tycker det skulle kunna vara istället. Men flexsalen är namn på en specifik sal som ligger i Norrköping. Så det här kommer att dyka upp fler gånger i mina dokument och i andra dokument. Så att det bästa jag kan göra är att lägga till det i ordlistan när jag säkerställt att det är rättstavat. Word hoppar då till nästa problem i dokumentet. Och säger att det här är ett problem med klarhet. Dels för att få använda utrustning som vi har. Men även för att introducera. Word tycker att i och med att vi använder dels här så ska vi även använda dels i följden. Då, så att dels för det här och dels för det där. Jag tycker det är ett jättebra förslag så jag trycker på förslaget och Word ändrar texten. Nästa problem är stavningsproblem. Drop in, det är inte jättesvenska men det kommer ju förekomma andra gånger. Men jag känner att jag vill inte lägga till det till ordlistan kanske utan jag vill mest ignorera den här gången. För att det kan ju vara ett annat ord som är felstavat i något annat sammanhang. Samma sak här, dyker upp igen, drop in. Jag ignorerar det den här gången också. Nu inser jag att vi använder dropping ganska mycket i dokumentet. Då kan jag faktiskt välja att ignorera alla förekomster i dokumentet. Den kommer då inte lägga till det i ordlistan. Så att nästa dokument jag använder drop-in som begrepp kommer den tycka att det är felstavat eller anmärka på i alla fall igen. Så att skillnaden mellan att ignorera alla är att då accepterar den här stavningen i det här dokumentet. Och lägger vi till det i ordlistan så kommer jag acceptera det i alla andra dokument jag kommer skriva också. Så jag accepterar alla i det här fallet. Sen kommer vi till en sån här teknisk detalj då, att den tycker att det här korta strecket i klockslaget 13-15 bör vara ett lite längre streck då. Så att den tycker att jag ska byta typ av streck och det kan jag gå med på. Så jag byter alla de här strecken till ett längre streck. Och sen är Word klar med granskningen och är nöjd. Självklart säkerställer det här inte att det inte finns några andra stavfel eller grammatiska fel så att vi behöver alltid göra en manuell granskning också. Men vi kan i alla fall undvika de här onödiga slarvfelen som alltid dyker upp. Eller inte alltid, men för det mesta dyker upp i uppsatser. Att lägga in kommentarer i dokumentet kan vara ett bra sätt. Dels om vi granskar någon annans dokument och vill komma med kommentarer och synpunkter i det. Eller för att göra noteringar till oss själva att det är saker vi behöver kolla mer noga på. Eller att vi inte riktigt nöjda med ett stycke. Vi kan infoga kommentarer via menyfliken granska. Här kan vi lätt infoga en ny kommentar som jag markerar ett stycke här. Mer om detta i om biblioteket. Ny kommentar. Så kan jag lägga till att jag behöver formulera om det här stycket. Och som sagt, om jag granskar någon annans dokument så kan jag också lägga till sådana här kommentarer. Om vi har fått ett dokument med kommentarer och vi vill nästan föra en diskussion om det här granskningen så kan man välja att svara på kommentaren i den här kommentaren då, så att det kan uppstå en dialog kring något specifikt, en teknisk rapport eller uppsats. Eller så kan vi markera den som löst då, att amen, den här är åtgärdad och då blir den utgråad. Vi kan öppna den igen om vi kommer tillbaka till den men den försvinner i alla fall lite ur dokumentet här. Välj att öppna den igen.
Man kan även ta bort kommentarer, såklart, och navigera mellan olika kommentarer här då under granska fliken. Så att om vi har ett stycke med många kommentarer kan vi snabbt hoppa mellan kommentarerna och se vad det är som vi själva har noterat oss själva eller vi har fått anmärkningar på av någon annan. Om vi är flera personer som jobbar ett dokument eller börjar jobba på en ny version eller utgåva av ett dokument så kan det vara bra att spåra ändringar i dokumentet. Det här gör vi under granska där vi kan välja att slå på spåra ändringar genom att klicka på spåra ändringar. När jag nu börjar skriva någonting i dokumentet, ännu mera text, så ser Word till att markera den här informationen, dels med en ändringsmarkering i sidan, att här har någonting ändrats, och sen även med lite formatering av själva texten. Det här går att justera lite vilken nivå som Word ska spåra de här ändringarna på, så att nu spårar den alla markeringar, men vi kanske bara vill ha en enkel markering som visar i kanten att det här är någonting som har lagts till eller ändrats eller struket. När vi får tillbaka ett dokument med såna här ändringar så kan man också gå igenom de här ändringarna genom att ställa sig i dokumentet till exempel och gå till nästa ändring. Då kommer vi till den här ändringen där någon har lagt till eller tagit bort någon information. Vi kan ta ställning till den här ändringen om vi tycker att det var en jättebra ändring. Då kan vi välja acceptera den. Och tycker vi att det här tillförde inte dokumentet eller försämrade dokumentet eller var felaktigt så kan vi välja att ignorera det här. Genom att trycka på ignorera. Nu innehåller det här inte fler ändringar så att dokumentet är klart. Det är som sagt ett kraftfullt sätt att samarbeta med ett dokument och lätt kunna se vad har någon gjort med dokumentet, vart har det ändrats och sen snabbt stega igenom och se att alla ändringar är relevanta eller korrekta. Om vi har ett dokument som innehåller till exempel kommentarer eller ändringsmarkeringar och vill skriva ut det här så kommer de här kommentarerna och ändringarna med från början i utskriften. Så att om vi tittar på skriva ut här så ser vi att Word vill skriva ut sidan med de här markeringarna i dokumentet. Men om vi vill bara skriva ut dokumentet som det är, alltså utan kommentarerna och utan information om vad som ändrat, så kan vi gå till alternativet under inställningar, skriva ut alla sidor. Här kan vi då klicka i, eller klicka ur rättare sagt, skriva ut markering för den är klickad från början. Så klicka ur, skriva ut markering här så kommer den inte att skriva ut de här ändringsmarkeringarna eller kommentarerna i skrivaren. När vi nu har lagt en hel del tid på att formatera vårt dokument och fått det så som vi vill att det ska se ut och är väldigt nöjda med det här så kan det vara väl värt att spara det här som ett malldokument. För det kanske är så att det kommer en ny kurs där vi vill ha ett dokument med samma utseende. Och har vi sparat det här som ett malldokument så är det enkelt att skapa nya dokument med samma utseende. Vi kan självklart ta en kopia av befintligt dokument och bara tömma innehållet och börja skriva. Men när man jobbar så finns det alltid en risk att man glömmer att ta en kopia eller råkar öppna fel dokument och spara över information som man inte vill förlora. Så om man sparar det här som ett malldokument under arkiv och väljer spara som, så kan vi välja att spara som ett format som heter wordmall.x. Det finns lite andra makroaktiverade wordmall och word 97-2003-mall, men vi ska välja wordmall.x här. Och vi vinner inte jättemycket med det, förutom att vi får ett malldokument med all den här formateringen. Men när vi öppnar ett malldokument så kan vi aldrig spara direkt, utan vi måste spara som och välja ett namn på den här filen. Så vi kan aldrig råka skriva över ett viktigt dokument bara för att vi vill ha ett nytt likadant dokument eller med likadant utseende. Så det här är ett sätt mest att kunna undvika onödiga misstag med att man sparar över ett dokument som man faktiskt egentligen vill spara. När det gäller Word så bör man vara medveten om att innehållet i dokumentet är så mycket mer än det du ser på skärmen. Under ytan ligger i själva Word-filen så ligger det väldigt mycket information som du kanske inte alls vill dela med dig av.
Säg att du gjort intervjuer och i en första version av dokumentet använt intervjupersonernas riktiga namn. För att vara enklare så när du skrev själva rådokumentet. Och sen så i en senare skede så anonymiserar du deltagarnas namn innan du skickar iväg dokumentet. Det finns en liten risk att det här, att deltagarnas riktiga namn eller den här känsliga informationen ligger kvar under ytan i Word. För att en Word-fil är egentligen ett arkiv, en zip-fil med ett antal XML-filer och lite andra filer som är fullt läsbara. Och det är inte helt lätt att ha koll på exakt vad som döljer sig i de där filerna under ytan som folk ganska lätt kan komma åt. Nu har Word gjort jättestora framsteg med att faktiskt rensa ut mycket information så att det inte är lika stor risk att man får med sig känslig information. Men det finns fortfarande en liten risk att känslig information ligger med där under ytan i Word-dokumentet och folk ganska lätt kan komma åt det. Därför är det alltid att rekommendera att spara dokumentet som PDF innan man lämnar in det eller laddar upp det i en publikationsdatabas eller motsvarande eller delger det till en annan mottagare. Mest för att vara på den säkra sidan och veta att, att i princip det jag ser på skärmen är det som är med i dokumentet och det gömmer sig ingenting under ytan. För att spara ditt dokument som PDF så går du till arkiv och väljer spara som. Här kan du välja PDF som filformat och sedan välja spara. Vill du vara säker på att ditt dokument ska gå att öppna under många, många år framöver så kan du spara det som en arkivbeständigt PDF-format. Det gör man under flera alternativ och ännu mer alternativ. Här kan vi välja kompatibel med PDF-A. Det här är ett sätt att säkerställa att PDF-dokumentet kommer att gå öppna i läsare även långt in i framtiden. För att PDF är egentligen ett slutet format. Men då och då gör man standardiseringar av vissa versioner av PDF, till exempel PDF-A. Då, för att säkerställa att läsare ska kunna läsa de här dokumenten långt in i framtiden. Då har vi gått igenom de verktyg som jag tänkte att vi skulle gå igenom. Jag är väl medveten om att vi gick igenom vissa verktygen väldigt, väldigt fort. Men tanken har som sagt varit att uppmärksamma er på de viktigaste verktygen för rapport och uppsatsskrivande. Snarare än att gå ner på djupet på alla de här. Då. Så förhoppningsvis har ni lärt er tillräckligt mycket för att hitta verktygen och själva kunna utforska dem på egen hand. Om du studerar eller arbetar vid Linköpings universitet så kan jag varmt rekommendera dig att gå in på universitetets hemsida och söka upp biblioteket. Där kan du hitta guider och stöd om referenshantering, om referenshanteringsprogram som EndNote och Zotero. Information om hur man kan undvika plagiering, verktyg för att hitta seriösa tidskrifter, information om parallellpublicering och mycket, mycket annat. Så ett varmt välkommen in på bibliotekets hemsida på Linköpings universitet. Och kom ihåg till slut att med uppsatser och rapporter är det som med människor att innehållet är mycket, mycket viktigare än ytan. Så lägg inte allt för mycket tid på att formatera ut uppsatsen utan fokusera på innehållet först och främst. Hej då!